Vad tycker du om årets turnering? Jo, det var första matchen var ju rätt så ovant att komma in i, men sen tycker jag har fått upp tempot, sett lite högre press och har målet kommit också. Hur är det att som spelare i kommunens bästa lag vara med? Känner ni er jagade? Ja, det är väl klart, det vet man själv. Man har varit i liknande situation som de en gång i tiden och man vill alltid slå dem, de bästa och de största, så är det ju. Vad är den största skillnaden för dig som spelare, så utomhus kontra inomhus? Ja, det är mycket mer taktik inomhus tycker jag. Mycket mer taktik och alltså ett dåligt lag kan slå ett riktigt bra lag om man spelar rätt taktiskt. Så det är väl största biten kanske. Vad tycker du det har gått för er nu? Ja, två sista har vi fått igång tempo tycker jag. Det kan firas på ännu bättre, så tar vi hem allt. Det tror jag. Och dina egna insatser, vad är dina styrkor? Det är väl att pusha på de yngre grabbarna idag och ja, driva på gänget och lite nazist och litet mål där också kommit. Men själv, kommer du inte att vara med resten av turneringen? Nej, jag måste lämna nu. Jag ska med tåget till Halmstad, jag ska till Sälen, så tyvärr. Du kommer att hålla dig uppdaterad hur det går då? Ja, då. Jag har kontakt med Alve och Koffe, HVC. Hur tror du annars Boys chanser ser ut för nästa år? Jag ser det jättepositivt. Det ska bli skitkul att dra igång igen. November månad var absolut bästa träningsmånad sedan jag kom hit, så det ser bra ut. Och till sist, receptet för att vinna Night Cup, vad är det? Ja, men det var disciplinerade och så ställa om sjukt snabbt när man väl får bollen och så vinner man. Jag tackar så mycket och du får skynda dig iväg till plan, eller till tåget. Ja, tack.